Ja, men vad kul. Nu är vi tillbaka. Ja, det är vi. En liten spaning till. Ja. Så att, vad ska vi prata om idag då? Nu har det hänt igen. Jaha, vadå? Vi har tidigare varit inne lite på det. Men det handlar om att när företag lägger stora resurser på att göra det så bra för sina besökare som möjligt digitalt på hemsidan, underlätta för dem. Men så fort någonting går fel så tvingar man besökarna från ett digitalt sammanhang att lyfta telefonluren och ringa som man gör digitala kunder analoga. Och det är fruktansvärt irriterande. Ja, absolut. Och vi har varit inne på det i en tidigare spaning också, lite grann mer utifrån ett försäljningsperspektiv där vi pratar om företag som tappade kunder i en checkout-process. Men vad är det du har råkat ut för idag? Jag är upprörd här. Det hände igår och det är därför jag tar upp det, för det är ändå en av Sveriges största bank. Det är Sveriges största bank det här. Och jag är kund på den här banken så jag är inloggad och allting. Och det enda jag ska göra det är att jag ska skriva om ett lån. Så jag ger mig in i en digital process som de har snitslat ut åt mig. Ett ganska avancerat formulär. Stöter på ett litet fel i det här, eller en liten fråga som uppstår i det här formuläret. Jag klickar på den här boxen och det kommer upp ett meddelande att ring din bank. Så jag får ju ta upp telefonluren och så ringer jag banken på deras support. Jag måste legitimera mig med mobilt bank-id såklart då. Får prata med någon från kundtjänst där. Mitt i det här samtalet så bryts det. Så jag får ringa upp igen, legitimera mig, mobilt bank-id igen, prata och då förklarar jag mitt problem och de förklarar det för mig hur jag ska lösa det. Och allting verkar happy dandy och jag går tillbaka till webbsidan. Men då har jag varit borta i mer än 20 minuter så att när jag väl börjar fylla i formuläret, fortsätter fylla i formuläret och klicka på submit så har jag varit utloggad en tid. Så att jag får börja hela den här resan igen. Så att jag får logga in 5 gånger för att fylla i den här ansökan om en av deras viktigaste produkter som lån är just för banker. Och det är fruktansvärt irriterande. Och då tänker jag, Jan, hur skulle man kunna lösa det här bättre? Alltså det finns ju olika sätt att hantera det här på om man vill vara smart och vill vara digital. I det här fallet så hade du redan ringt in. Så att om vi börjar med det som ett exempel så finns det ju smarta bra lösningar idag. Vi kallar det själva för phone to digital. Ja, så det handlar lite grann om att jag ganska snabbt som handläggare, som supportmedarbetare, banktjänsteman kan koppla ihop din och min skärm digitalt. Det får du vara på webben. Så att det jag gör egentligen är att jag ger dig en kod och sen så delar vi skärm. Vilket gör att jag kan med en gång se var du befinner dig någonstans i den här processen. Ja, men det var jättebra. För det var en stor del av samtalet var att förklara var är jag någonstans. Exakt. Och så försöker då den här personen som är hjälpsam på en kundservice eller en rådgivare på en bank och så vidare försöker navigera lite blind. Och det slipper man ju då. Så ganska snabbt på några sekunder så är vi precis i processen eller vi är på den sidan där hjälpen behövs. Och jag kan till och med visa dig på din skärm var du ska fylla i eller var någonstans du har fyllt i någonting fel. Så det är ju ett sätt att hantera det. Phone to digital, väldigt enkelt, otroligt smidigt och går att applicera egentligen på alla verksamheter, inte bara i det här fallet på banken då. Jag känner att det är när skadan väl är skedd, att man har tvingat någon till ett analogt kanal. Men för det var där som är störst irritationsmoment med. Precis. Och den här fungerar ju givetvis också på företag när man vill göra en digital transformation så att vi kanske har alldeles för många kunder som kontaktar oss via analoga kanaler. Och då kan vi ju faktiskt flytta de här kunderna till en digital kanal och säga så här: nästa gång du har det här problemet så kan jag kan visa dig nu hur du ska göra nästa gång. För vi har det här på våran webb eller vi har den här processen så att du kan göra den själv nästa gång. Så på det sättet är det här verktyget otroligt nyttigt. Ja, och man kan börja en säljprocess för telefon också. Så att låt oss titta på det här tillsammans. Här ska du få en kod och så tittar vi på produkten tillsammans på webben. Absolut. Ja. Och är det nu så då att man skulle gjort det här lite mer by the book så är det självklart så att man har ett verktyg som analyserar
vad kunderna gör på webben och kan upptäcka när någon stöter på ett problem. Det vill säga du får en pop-up, du får ett felmeddelande, du kanske stannar alldeles för länge i en process. Och då kan du öppna upp din verktygslåda och hjälpa kunden digitalt. Vad menar du då? Kan vi vara mer specifika? Vad är verktygslåda? Alltså det kan ju vara så här, det allra enklaste är givetvis att du där och då i processen erbjuder kunden exempelvis hjälp via chatt. Utan att behöva ställa en massa frågor om vem jag är och vad kanske inte till och med vilket mitt problem är. För det kan man ju fånga innan också. Det kan man fånga innan och sen är det så att är du inloggad så vet vi ju vem det är. Och vi kan se att du är i ett inloggat läge. Och det vi ska göra då är att vi ska ha en lösning som inte skjuter kunden utifrån där man är. Jag har sett en del chattlösningar som startar en helt ny tab och det gör att du tappar liksom visibility om var kunden är. Speciellt i mobiler också där du Precis. kanske måste byta app till och med. Ja, absolut. Så att där och då, du kan starta till exempel en chatt. Du kan, om det här är en rådgivningssituation, du är inloggad, du är en väldigt viktig kund. Man kan köra video till exempel. Och man kan använda co-browsing-funktionalitet, precis det vi beskrev innan på Phone to Digital. Samma typer av funktion, det vill säga vi kan dela skärm, jag kan visa dig, du kan visa mig. Och vi kan också dela dokument digitalt om det skulle behövas. Då. Så oerhört enkelt sätt att få kunden att stanna i processen, att känna sig trygg där och att faktiskt våga komma tillbaka nästa gång. Istället för att tänka, jag fick ändå ringa så är det lika bra att jag ringer nu direkt. Så att enkla sätt och väldigt kraftfulla verktyg. Men du säger de här verktygen, de finns ju. Men varför använder man inte dem? Men om du gräver ner miljoner i en ny process, ett nytt formulär på din webbsida. Hur kan man missa de här? Ja, men vi pratade om det tidigare i spaning också, just det här att man lägger så otroligt mycket resurser på att digitalisera och då har man fokus på automation och fokus på att vi ska aldrig behöva prata och vara i kontakt med kunder för att de ska klara sig själva. Och så glömmer man bort det att när vi inte har ett happy flow, då har ju kunden behov av kontakt. Och så har man inte funderat över hur ska det se ut och hur ska det funka. Utan man lägger enkelt in sitt telefonnummer bara och tvingar kunden bort därifrån. Dålig testning helt enkelt, user-testning. Ja, men också att man inte har en strategi för liksom, det digitala kundmötet. Den är otydlig. Hade den varit tydlig, då hade man haft ett verktyg som stöttar digitala kunder i digitala processer. Ja, tack så mycket. Jag hoppas att nästa gång som man loggar på min bank och stöter på det här, att vi helt enkelt löser problemet där och då. Det är ju oerhörd skillnad på resurser som man skulle lagt ner, kan jag tänka mig, om man skulle löst det via digitalt där, än hela den här snurran som vi kunde dra igång. Vi var tvungna till att dra igång. Absolut, och den långa tiden det oftast tar att förklara och försöka förstå vad kunden menar, den sparar man ju definitivt. Intressant, mycket intressant. Bra. Får ni ha en fortsatt trevlig vecka och så ses vi nästa vecka igen då. Det gör vi. Ha det gott. Tack. Hej. Hej.